Hej allihopa, välkomna till ett helt nytt avsnitt på just min kanal. Oj, jag ropade jag. Okej, som ni inte vet, jag har stukat min fot här. Inte den, utan den. Och jag tänkte köra lite storytime om hur det hände. Så vi rikar bara upp kameran. Okej. Nu tänkte jag köra lite storytime. Hur jag åkte. Jag åkte på skateparken. Lite längre där nere. Och då. Jag har inte skrivit några hatkommentarer. Jag vill inte veta om att ni har skrivit massa hatkommentarer. För då blir jag riktigt arg. Om att ni tror att jag har failat det här. Att det inte är på riktigt. Men det är på riktigt. Och då. Nu tänkte jag berätta hur det gick till. Jag åkte på skateparken där nere som ni vet. Och då åkte jag upp. Så. För grejen. Jag lånade min kompis. Men då flaggade jag upp så. Och då ska man åka upp så. Liksom. Så. Fast jag gjorde. Och ner igen. Och landade på foten. Så det här var min lilla storytime. Prenumerera och kommentera så syns vi i nästa video. Hej då.